Men öppna. Jag håller på. Det kan vara ett påskägg i. Ni kommer aldrig hitta era ägg, för jag har taggit dem. Nej! Va? Tagit påskäggen. Jag vet inte. Kolla med en AF. Fan vad små. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Fy fan, klart engelska. Jävla bara med små kaff. Hallå? Kan du sluta skaka? Det blir jordbävning. Jävla ungjävel. Vad ska vi göra nu? Vi får klara oss på egen hand. Men vem kan ha tagit påskäggen? Jag tror jag vet. Egon, vad gör vi här? Shhh! Va? Shhh! Herregud! Du sa korsfäst för fan! Oops. Oj. Ha! Jackpot! Så du trodde du kunde komma undan med det här? Trodde ingen skulle komma på dig? Du kunde inte motstå det, eller hur? Efter alla dessa år. Men nu är spelet slut. Var är äggen? I trädgården såklart. Spela inte dum. Vi vet att det är du som har tagit påskäggen. Jag hade tagit några påskägg, det är jag som ger bort dem! Egon, vad gör du? Sista chansen nu! Var är äggen? Jag vet inte, jag lovar! Hopp, hur förklarar du det här då? Ja, den är tom. Jag har inte tagit äggen. Egon, jag tror han talar sanning. Men vem kan det vara som tagit äggen? Jag vet inte, om det inte var påskkarl, vem kan det då vara? Var Leifing kanske? Det skulle vara för förutsägbart om vi använde honom som skurk hela tiden. Titta! Det är ju bara en påskkärring, vad är det med det då? Tvärtom, vi behöver inte se henne göra någonting. Hon är en påskkärring. Alla vet väl hur påskkärringar är. Stopp i påskens namn! Lägg ner påskäggen. Annars... Annars vadå? Annars skjuter jag. Inte om jag skjuter först. Ducka! Innan hon vaknar. Jag tar äggen. Men vem var hon? Det får vi nog aldrig reda på. Fast det känns som vi har glömt någonting.
påskharen!